Ja, då kör vi igång igen. Här kan vi då se att jag är ute då på den här loppsen. Och här finns det alla möjliga roliga grejer, förstår ni. Det är emaljskyltar, nu är de här upp och ner. Men alltså, ta bara den här. Hur rolig? En taxiskylt som man bara kan. Woho! Och så kommer de liksom. Så att jäkla roliga grejer. Eller roliga, men de är i alla fall, det är lite nostalgi i dem. Det finns liksom gamla kepsar och ja, det finns klistermärken och askkoppar och ja, men ni fattar, det är ju precis allt. De här är otroligt häftiga. Gamla Coca-Cola som man då bär med sig. Och så finns det de här kylarna. Ja. Tänk att ha en sån här hemma. Ganska cool. Här har vi då nästan så att den håller ihop. Den är ju väldigt, oj, lite rostig och sådär, men väldigt, väldigt coolt byggd. Kolla här. Oljekannan på plats. Grill. Så man kan grilla. Ja, men vilket ekipage alltså. Väldigt, väldigt cool. Va? Stopp här. Där man bromsar. Coolt dekorerad, coola. Kolla bara låset på dörren. Ja, jag vet inte. Det blir nog inte så mycket coolare än det här. Men. Kolla in. Va? Cowboyhattar givetvis. Det finns lite blandade grejer här. Det finns då, kommer ni ihåg den här? Baltimore. Coola grejer. En Stones tisha. Om man känner för att bli ordningsvakt så kan man ju alltid. Ja. Här finns ju lite allt möjligt. Alla de här då. Säljer lite vinterskläder. Men som sagt, nu är jag här tidigt så att jag inte riktigt hunnit dra igång än. Men här finns det då allt. Kommer ni ihåg de här? Väldigt roliga. Hot Wheels. Det är lite leksaker här. Så att här kan man då se det är liksom olika. Olika loppisgrejer. Jag kan berätta att i eftermiddag kommer det då vara, de kommer ställa upp. Man kör upp med bilarna. Och så tävlar man. Här har vi då årets skylt. Som jag visade. Här har vi då innan. Ska se om vi hittar någon annan typ av skylt sen. Här kan man då hitta lite. Här är lite rosa som står. Om det är någon som samlar på sånt. Så att lite pjuk. De säljer reservdelar när man går in. Finns liksom allt man kan önska sig. Och så här kommer då, är det kilometer efter kilometer. Den här är ju jättecool. Man kan vika ihop den och lägga in en bagagelucka liksom. Så. Ja. Riktigt coolt. Men nu håller de på packar upp de allra flesta. Så att jag får väl gå hit då, men ni ser här, det är hela rakan, alltså det är hela den här, hela den där bort, och så är det liksom lika långt ditåt, och det är lika långt ditåt, och det är lika långt ditåt, så att, ja, ni ser, det händer grejer. Här säljer de då lite olja och lite grejer som boostar liksom motorn, lite delar, ska vi se. Här kan man då hitta allting till sin gamla bil, för att det som är så bra med de här gamla bilarna, det är att det är hållbart liksom.
och säger som en liten hubba-bubba-rem. Ja, det finns ju allt. Här säljer de precis det mesta. Och det är det som är så roligt. Såna här nötter brukar jag köpa. Väldigt bra. De här är ju fantastiska. Om ni inte har provat de här. De brukar finnas även på hälsokostgrejen igen. Fantastiska. Så att här har vi lite voodoo-grejer. Bra. In den här. Ja. Vilken jävla skönhet. Om man har en sån här, då kan jag lova, då är man lycklig. Men ni ser, de har inte riktigt öppnat än. Men jag går här ändå, för jag brukar gå kanske ja, 2-3 varv. Och då, det tar ju sina goda timmar och då brukar klockan vara ungefär. Jag brukar hinna med kanske 2-3 varv och då är klockan ja, 5 eller någonting, 17 och jag vet inte vad klockan är nu. Den är vi kanske 8. Så att, tischer. Massa såna här roliga. Den där kanske Bonnie skulle vilja ha. Den där kanske är large. Den har jag bara i 2 och 3 XL. Jag har large, har jag V8, Camaro. Så fin bilsbedömningen börjar 9.30, men det går alldeles utmärkt att köra fram bilen redan nu. Gröna pinstripen, den också. Och göra det sista. Mm-hmm. Så fin bilsbedömningen pågår. Men V8 fanns. Ja, men jag lurar lite på den där då. Jag köpte några förra året. De är bra. Ja. Att jag kommer tillbaks. Tack. Dessutom ja. Man kan hitta liksom tischer. Jag säljer dem då kaktusar. Dansskor. Bästa örhängena. Passa på att vara med och se hur många poäng du får. Det är ju så roligt för att mycket av det här är ju faktiskt gammalt, som här till exempel. Även om det inte är gamla så är det liksom, här är ju vax som man förr i tiden då hade i håret. Kolla den här till exempel. Vilken jävla vaxburk. Och sen har vi då före 50-talarna, 60-talarna och 70-talarna. Alltså det finns ju liksom lite allt möjligt. Där har vi då. De kommer att dela ut 5 USA-resor och det sker imorgon. Tygmärken. Du måste vara här. Och du behöver inte vinna någon av de här klasserna, utan det räcker med att du kommer 1, 2 eller 3. Så du har en sån här gamla hjälmar du kan köpa. Att få åka till USA. En fantastisk drömresa. Ja, superbra. Superbra priser. Här har vi Leif Ivansson som sitter där i bilen. Det är ju World of Classic.
Så välkommen. Har ni inte besökt det museet så tipsar jag om att det är väldigt bra museum alltså. Om man gillar gamla bilar så är det här man ska vara. Och idag är det Leif Ivans son faktiskt som satt där i bilen. Men jag ska gå och snacka med honom sen, tänker jag. Men så här ser det då ut. Folk lägger ut sina bildelar. Så att har man till exempel en... som i mitt fall en Mustang, ja men då kollar man efter liksom Mustang-delar och sådär och så kan man liksom fixa till dem och behöver man en ny ratt eller de här små mojängerna som man inte liksom kan hitta som är väldigt svåra, ja men då är det här man ska kolla, då lägger de upp dem liksom så här Ford och så ser man då kan man hitta liksom allt möjligt. Här kommer Bajamajorna, eftersom vi är ute på ett flygfält. Så att nu rullar de in. Och det är ju bra. När man är här så här tidigt som vi är nu, då kan vi faktiskt Domino's pizza. Då kan vi liksom hitta ganska roliga saker. Vi ska se. Här ser ni då alla parkerade. Ja, tidningar. Allt möjligt, roligt. Här har vi Wonder Woman som ligger och skräpar. Om man nu är inne på sådana saker. Gamla plåtar. Så att det är otroligt många... otroligt många grejer man kan hitta här faktiskt. Tygmärken. Här har vi dem. Doftgranarna. Oj, den här flyger omkring. Men här har vi då doftgranar. Oj. Lite klistermärken här. Så att finns då lite blandat här. Ja, ni ser, bara kolla här får ni se. Då kan man då, om man nu har en bil, så kan man då köpa en gammal axel. Gammal bakaxel liksom. Eller sån här. Och man kan tänka så här, ja men de här är ju inte så, så himla liksom bra skick och sådär. Men... det spelar ingen roll för att det här fixar man ordning så att det blir liksom tipptopp och så återanvänder man det igen. Så att det är riktigt, riktigt bra grejer. Så här finns det allt ifrån om man behöver någon ny lykta eller till och med däck kan man köpa här. Så. Men så finns det ju förstås lite andra roliga grejer. Det finns ju liksom om man vill ha till vardagsrummet, till exempel nya kuddar. Lite olika varianter. Och sen då ikväll när det här är slut, när de stänger ner här, då kommer det bli cruising. Så då är det finbits cruising och jag brukar vara med på den. Och det är roligt för att då är det liksom, ja, då ligger man på en lång liksom, här ska vi se, Loppis och museum. Vad ska vi se här? Här ligger Motorhead. Om man behöver ett par nya tassar.
Och ibland kan man ju då, här har vi de här då som delas ut i Lidköping. Så att här, om man har tur, så kan man hitta liksom riktigt, riktigt bra grejer. Om man nu behöver. Eller om man då har en kille och man tycker ganska spice upp lite, då kan man köpa en sån här hjälm till dem. Som blir liksom lite mer som en byggare Bob. Vi går fram här till korset, ska vi se. De kommer ju ha livemusik. Här visar de då att man kan köpa en massa vax och grejer till de olika bilarna. Säljer de lite sån här. Brukar vara ganska bra priser. På såna här grejer. Men här har vi någon typ av Barbie-dockor. Ska vi gå in och kika lite här. Väldigt rolig. En liten åsna. Nå. Lagt lite möda på det här. Hon har till och med färgkodat liksom monten, ser ni? Väldigt piffigt. Men här kan man då, kommer ni ihåg? Ja, här ligger den och sover. Här är det bruna. Här hade de då lite vinterskläder om man är inne i sånt. Men det här är ju helt klart underskattat. Ett par riktiga hedliga. Här kan man då köpa 100 kronor eller mindre. Det beror lite på. Så att här har de en gammal fjällöven Knatte. Den har jag nog aldrig sett. Men fjällöven Knatten. Spännande. Givetvis brillor. Såna här grejer är ju alltid kul. Ligger det lite parfym. 40 kronor. En sån där som man tar med sig. Och så fyller man på den. Väldigt bra. Det är original. Från Paris. Tänk, den här har varit i Paris en gång idag. I tiden. Ja, och här har vi då den gamla briologgan. Kolla. Jag ska gå fram här nu. Men ni ser ju, det finns ju liksom otroligt mycket grejer. Alltså typ otroligt. Och här kommer det då bli full fart. Här piffar de alla som ska vara med och tävla ikväll. Eller idag. Det är nämligen... lite de som ska tävla kanske i tävlingen. Ja, ni fattar. Baja Major, här ser ni då, här fortsätter då den här. Nu gick jag ifrån mitten på den ena, men alltså här fortsätter hela rakan med alla dessa grejer. Och sen så fortsätter den då åt andra sidan. Här är det varm kurv. Har de ställt upp. Då ska vi se. Och här har vi då, här ser vi då Black Vanilla. Så här säljer de då boots. God morgon. God morgon, god morgon. Det är jag som heter Gunilla. Så är, det är du som är Gunilla. Kul att du ville fota min skylt. Exakt, den var väldigt fiffig. Och lite dansskor här, om man ska då steppa runt lite på kvällen. Men det här var ju lite på insidan. Jag tror att jag ska kanske filma en del 3 helt enkelt. Men här ser ni, det fortsätter ju då gata upp och gata ner som ni ser. Och plus att det är liksom hela andra svängen på andra sidan där borta
som jag gick i mitten. Så att jag avslutar här med en väldigt fin gest som jag tycker att de har här. Och så får jag tacka för mig. Och glöm inte att följa, likea, kommentera, dela. Ja, ni vet allt det här. Så att är ni singlar så kan ni komma hit, gå och sätta er här och vänta på att få en liten kyss. För att, ja, jag vet inte om det funkar, men det kanske gör det ändå. Så att, tack härifrån och ha det fint. Hej!